Hej och välkomna till Tipshörnan. Nytt P76-systemförslag på tapeten. Vi kastar oss direkt över omgångens bästa spik. I den tredje avdelningen hittar vi veckans bästa spik, Angel of Attack. Bra spår, spår 5. Hästen är mycket startsnabb och väl i ledningen så är vinstchansen mycket god. Det där var alltså omgångens bästa spik. Nu över till omgångens drag. I den fjärde avdelningen hittar jag omgångens drag i Filur Sisu. Den är sträckad på endast 5%. Den har snabba startryggar. Och Peter Ingves kör den här gången och det ser jag faktiskt som en kuskförstärkning. Det där var omgångens drag. Nu över till omgångens avslag. I den sjätte avdelningen hittar jag omgångens avslag i Viskö Kema. Den har spår 8 i volt, stängt spår. Så det är verkligen en favorit i fara. Den här måste garderas upp på alla seriösa kuponger. Så där, då har ni fått lite hjälp på traven. Hela systemförslaget finner ni här nere under videon. Tack och hej! Lever pastej!